Jag ska nu visa hur man gör en problemlösningsuppgift där man ska beräkna två okända vinklar. I det här fallet så har vi två stycken trianglar här, som ni ser. Och sen det vi tidigare vet, det är att vinkelsumman i en triangel, den är 180 grader. Vi vet också att om man har en rät linje så blir den vinkelsumman också 180 grader. Om vi börjar titta på den här triangeln, och då ska vi beräkna vinkeln x1. Då i den triangeln så vet vi bara en enda vinkel, vi vet den. Men om vi tittar här, så har vi en vinkel här. Den här vinkeln, den skulle vi kunna räkna ut eftersom det här är en rät linje. Och vi vet att en rät linje är 180 grader. Så hela är 180 grader, men vi har den lilla som är 115, så om vi drar bort den så får vi hur mycket den vinkeln är. Det blir alltså 65 grader. Då har vi den vinkeln som är 65 grader. När vi vet det så kan vi fortsätta. Vi vet den vinkeln, vi vet den vinkeln och då kan vi enkelt räkna ut den där vinkeln. Alltså x1. Därför att summan i en triangel är 180 grader. De där två vinklarna tillsammans, alltså 60 grader plus 65 grader, de är tillsammans 125 grader. Då vet vi hela, alla tre vinklarna tillsammans är 180 grader. Och så om vi drar bort de två, 125 grader, då får vi alltså den vinkeln som kallas x1. Och den blir alltså 55 grader. Så vinkeln x1, den är 55 grader. Då har vi räknat ut den första okända vinkeln. Om vi går till den här triangeln då, så kan vi se att vi känner till den vinkeln. Men den vinkeln kan vi enkelt räkna ut. Vi kan göra på samma sätt. Vi har en rät linje här. Vi vet att hela vinkeln är 180 grader. Och då kan vi räkna ut den på samma sätt. 180 minus 115 blir 65 som vi har här. Men det är också så att när vi har två vinklar som bildas av två räta linjer så kommer de här två vinklarna alltid att vara lika stora. Och det betyder att den här är 65. Precis lika stor som vinkeln mitt över. Och det var ju precis vad vi räknade ut. Då kan jag också se att de där två vinklarna är lika stora. Så är den 115 så är den också 115. Men om vi går tillbaka till den här lilla triangeln. Då har vi alltså räknat ut att den vinkeln är 65. Den är 68. Och då kan jag enkelt räkna ut x2. Jag har 65 grader plus den som är 68 grader. Det blir tillsammans 133 grader. Totalt är den plus den plus den vinkeln 180 grader. Vi drar bort det de två är tillsammans, alltså 133 grader. Och kvar får vi då vad vinkeln x2 är. Den blir alltså 47 grader. Så vinkeln x2 är 47 grader.